Det visar sig att offret har beskjutits med 35 skott. Det visar sig sedan att en övervakningskamera har fångat hela händelseförloppet på video. Vid 6:15 ungefär, då är det flera inringare som larmar oss om att man uppfattar sig hört skottlossning då kring Gottsunda centrum. Vi har uppgifter om en skadad person. De såg en person som låg skadad på marken och ett små barn sprang från platsen. Uppsala, Gottsunda, 19 juni 2019. Vid 6:15 på onsdagskvällen så får polisen flera larm om skottlossning i närheten av Gottsunda centrum i Uppsala. Vittnen rapporterar om en biljakt och att ett stort antal skott ska avlossats av flera personer. Och en bil ska ha kört ikapp en annan bil och när de var jämsides ska det första skottet ha avlossats. Den beskjutna bilen försöker då köra därifrån men stannar inom kort efter att ha blivit tungt beskjuten. Det hela pågår i 30 sekunder. Sedan åker de 2 maskerade gärningsmännen snabbt ifrån platsen i sin bil och massor av vittnen och små barn sprang från platsen. Polisen var på plats strax efter att larmet kommit in. Skottlossningen skedde bakom Gottsunda centrum, inte långt ifrån centrumets parkering. Där hittade de en man liggande på marken bredvid en beskjuten bil. Svårt skottskadad. Han förs direkt till sjukhus. Det visar sig sedan att en övervakningskamera har fångat hela händelseförloppet på video. Polisen bekräftar dagen efter händelsen att offrets tillstånd är stabilt och inte livshotande. Det visar sig att offrets bil har beskjutits med 35 skott och att offret träffades med 9 skott i överkroppen. Men han överlever mordförsöket. Senare hittar polisen flyktbilen och automatvapnet som användes. På övervakningsbilder kunde man se att det rörde sig om 2 maskerade gärningsmän som avlossar skott från automatvapen och en pistol från en BMW mot en man som satt i en Audi. Offret träffades 9 gånger och skyttarna lämnade platsen i tron att han var död. Offret som sköts var inte behjälplig under utredningen. Vid den tekniska undersökningen av Audin som brottsoffret körde påträffades en skyddsväst. Brottsoffret hade tidigare blivit dömd för bland annat grovt vapenbrott, hot mot tjänsteman, våld mot tjänsteman, olaga hot, sexuellt ofredande och misshandel. Plus flera narkotikabrott, brott mot knivlagen och butiksstöld. Senare grips en 23-årig man, Ali, från Västerås, som kopplas till ett kriminellt nätverk i Västeråsområdet som misstänkt för mordförsöket. Det visar sig att Ali tidigare varit en av 7 misstänkta för ett mord den 13 november 2015 i Akalla. Då en man sköts till döds utomhus klockan 01:52 på natten. Trots att mordet skedde i Akalla i Stockholm så var alla 7 misstänkta i ärendet från Västerås. Ali var även en av de 9 personer som åtalades för grov utpressning som pågick under tiden juni 2015 till 23 mars 2019 mot 2 målsäganden. Åtalet omfattade grov utpressning, narkotikabrott, grov misshandel, grovt vapenbrott samt försök till grov utpressning. Ali är hemmahörande i området Bjurhovda i Västerås och han döms till fängelse i 3 år och 2 månader för grov misshandel. I polisutredningen framgår det att Ali varit anställd i kommunens skattefinansierade program Change to Changes som ska förebygga att yngre individer dras in i kriminalitet men även hjälpa deltagare att bryta mot det kriminella livet. I mars 2019 blev han anhållen i sin utevaro för flertalet grova brott och blev sedan 28 september 2019 häktad i sin utevaro och efterlyst misstänkt för att ha gömt ett automatvapen i ett skogsområde. Ali blev alltså åtalad för mordförsöket i Gottsunda och är alltså efterlyst av polisen när han utför skjutningen. Den andra skytten vid mordförsöket är fortfarande oidentifierad. Enligt åtalet var attacken en avrättning och det är bara en ren slump att målsägande överlevde mordförsöket.
I polisutredningen framgår det att vittnen som passerade förbi den aktuella BMW:n som var parkerade i området där skyttarna befann sig hörde hur 2 män pratade arabiska i bilen om att lugna ner sig och att allt skulle bli bra. När vittnen tittade in i bilen såg de hur männen hade luvor upprullade på huvudet. Dessa vittnen har även pekat ut Ali vid en fotokonfrontation. Ali fälls och döms till 12,5 års fängelse för mordförsök och grovt vapenbrott. Åklagaren yrkade på livstidsfängelse och överklagade domen. Svea hovrätt fastställde sedan domen mot Ali för mordförsöket och han dömdes till ytterligare 3 år och 6 månader när han dömdes i hovrätten för vapengömman på Finnslätten i Västerås. Så totalt får Ali ett 16-årigt fängelsestraff att avtjäna. Om ni har andra fall i Uppsala-områden ni vill att vi tar upp i framtiden, skriv det i kommentarerna. Och en bil ska ha kört ikapp en annan bil och när de var jämsides ska det första skottet ha avlossats. Den beskjutna bilen försöker då köra därifrån men stannar inom kort efter att ha blivit tungt beskjuten. Det visar sig att offrets bil har beskjutits med 35 skott. Offret träffades med 9 skott i överkroppen. Men han överlever mordförsöket. Det hela pågår i 30 sekunder. Sedan åker de 2 maskerade gärningsmännen snabbt ifrån platsen i sin bil och massor av vittnen och små barn sprang från platsen. Jag kan berätta i nuläget är att vi har en händelse då som vi jobbar med just nu som inkom till oss vid 6:15 ungefär. Då är det flera inringare som larmar oss om att man uppfattat att hört skottlossning då kring Gottsunda centrum. Så vi är där, vi har flera patruller engagerade i ärendet för närvarande. Vi jobbar just nu med informationsinhämtning då för att själva skaffa oss en bild helt enkelt vad det är som har hänt för någonting. Jag har information om en skadad person